Jyrki, för de som inte känner till er så bra, vilka är Aino Health och vad gör ni? Aino Health är en SaaS-bolag som fokuserar att tillverka och distribuera sån här produkt som heter Health Manager. Och meningen med Health Manager är att ta reda om medarbetarens välmående och hjälpa dem att stanna i arbetsplatsen och samma tiden hjälpa organisationerna att sjunka hälsokostnaden. Omsättningen 2018 landade på 21 miljoner kronor och ebitda på minus 14 miljoner kronor. Hur summerar ni 2018? 2018 var ett år där vi investerade väldigt mycket att expandera vår marknaderna till Sverige och Tyskland. Och den skulle jag säga att var den enskilda viktigaste saken som vi gjorde. Och resultaten har blivit ju den att vi har ju signerat några avtal både här i Sverige och i Tyskland, så det är ganska bra ut. Om man tänker på resultaten så stämmer att vi gör ännu röda siffrorna, men samtidigt om man tittar på hela året 2018 så gjorde vi ganska bra arbete också att förbättra lönsamheten, så jag är ganska nöjd med hela året som helheten. Era intäkter består dels av mjukvarulicenser, av Health Manager, men också av konsulttjänster. Kan du inte berätta lite om hur ni ser på den här intäktsmixen? Ja, alltså den viktigaste till oss är förstås de här SaaS-licenserna. Men samtidigt så när man börjar en ny kund, så vanligtvis vad vi ser är det att de inte har färdiga processerna på hälsomanagement-sidan. Deras data kan vara korrupterad och så vidare. Så de här konsulttjänsterna, så vi hjälper dem att sätta ihop processerna. Vi tittar igenom datan, att det är en sån data att man kan använda. Och sen samtidigt om vi ser tillsammans med vår kund att de har inte interna resurserna att sköta de här sakerna, så kan vi tillfälligt hjälpa dem från vår sida som och ge de konsulttjänsterna att slippa framåt. Om vi då kollar lite på sociala utfallskontraktsmodellen. Har ni fått den här affärsmodellen att fungera som ni har tänkt? Ja, alltså det fungerar väldigt bra. Och vi började ju med den där modellen i Finland 2010. Och nu här i Sverige har vi ju kund som Botkyrka kommun som är första sån här SIP-kunden här i Sverige, och den ser väldigt bra ut. Alltså jag är själv faktiskt glad om det här vad vi har fått på stånd tillsammans med Botkyrka. Och vad gäller andra kunderna i den här businessmodellen så vi har varit alltid lyckosamma. Alltså det har varit faktiskt success både till oss men också till kunden. Gjorde en ny emission för drygt ett år sedan. Har ni kunnat använda de här pengarna till det som ni tänkte, och hur ser den finansiella ställningen ut idag? Ja, alltså den där finansiella rundan var förstås viktigt till oss, och vart har vi använt de där pengarna är faktiskt nästan direkt i försäljningen och starka för marknadspositionen i olika marknader, både i Finland, Sverige och i Tyskland. Och finansiella ställningen just nu, den ser ganska bra ut. Alltså kassan är, jag skulle säga, det är inte superstark, men det är tillräckligt starkt. Under Q4 så slöt ni flera partneravtal. Hur ser ett typiskt sånt här avtal ut? Ja, partneravtalen, det har varit faktiskt en fokusområde till oss och ska också vara en fokusområde till oss på den här året. Och vanligtvis sådana här partneravtalet ser ut så att vi hjälper partner i första handen att få på gång hela processen. Men sen som vi har sett nu i Finland, så våra partner de säljer redan med egen hand utan vår hjälp. Och det är ju den målsättningen som vi försöker nå med alla partnerna. Och partnerna till oss är förstås också viktiga på det där sättet att våra egna resurserna de är ju gränsade. Med partnerna får vi mycket mer styrkhet till vår försäljningsprocessen. Om vi går in på lite mer specifika avtal, kan du inte kommentera de avtal ni håller på att rulla ut med framförallt Multicontact och ArcelorMittal? Ja, alltså Multicontact fick vi
up and running nu i början av året, så därifrån har vi inte så mycket erfarenhet ännu. Men allt ser ganska bra ut just nu. Och med ArcelorMittal nästa steg är att börja med rollout-processen. Nyligen släppte ni en pressrelease om ett nytt stort avtal. Vad betyder det här för er och kan du kommentera det lite? Ja, alltså den här avtalen som vi signerade just så, den är ju historiskt den största avtalet i Ainus historia. Och summan är 28 miljoner svenska kronor med det treårsperiod. Och lönsamheten med det här avtalet är väldigt bra. Så förstås det betyder mycket till oss. Därför att om man tänker vår värdering i börsen idag, så den är någonstans mellan 20 och 30 miljoner. Och den här en avtalet är värde mera än det. Så jag är förstås själv superglad och väldigt tacksam till vår team som har gjort den här möjligt. Tusen tack, Jyrki. Tusen tack.